Vi visste att den här dagen skulle komma. I studion idag, David Sundin och Nisse Hallberg. Det är ta med fan bara vi som tar något slags jävla ansvar för det här programmet. Vi vet inte var Martin är någonstans. Så vi är så glada över att vi ska få... Det kommer bli så jävla kul. Vet ni vad? Ring in! Ja, kom igen. Nu kör vi. Nu passar det att komma. Jaha, nu kommer han. Ja, har du kvällstidningen med dig eller? Ja, nu passar. Ja, det här var ju just... Har vi börjat? Har vi börjat? Det här var ju just det. Varje morgon börjar. Varje 7:00 börjar. Vi visste att den här dagen skulle komma.